Annika Ekdahl heter jag. Välkomna in i min ateljé i en gammal prästgård i Kyrkhult i Västra Blekinge. Jag står vid min vävstol och med min dator och mina skisser och framförallt kanske mina garner. Jag är textilkonstnär och har under många decennier nu fokuserat på gobelängtekniken som är en uråldrig teknik, flerhundraårig. Och man kan se fantastiska verk på nästan alla världens museer. Så det känns intressant och stimulerande att vara i en sån tradition, även om jag försöker bygga mina bilder kanske lite mer samtida. Jag har ett verk som hänger på Blekinge sjukhuset i Karlskrona. Och verket heter Födelsedagen och är ganska smalt och ganska högt. Och jag gjorde den på 90-talet och på den tiden så gjorde jag skisserna som collage. Klistrade och klippte och printade ut foton på kopiatorn och rev och hade mig målade. Det här är ett annat exempel på hur jag skissade på den tiden. Det här är inte den som hänger på Blekinge sjukhuset, men en kompis till den som är i ungefär samma format. Och den som jag håller på att väva nu som ska åka till Australien heter Lullaby from Illilua Street. Alltså vaggvisa från Illilua Street som är en gata i Sydney. Och det ligger på något sätt i den här konstformens väsen att vara publikt. För de gamla 14, 15, 1600-tals gobelängerna som har varit min stora inspiration, de gjordes ju till slott och kyrkor och stora platser, hängdes till och med utanpå byggnader ibland. Så det är ju jätteglad att få ha ett verk på en sån plats som Blekinge sjukhuset och att de får vara där människorna är, där vi är och rör oss. Tekniken är ju väldigt pillig och tar väldigt lång tid, så ibland kan jag tycka att jag kanske är alldeles ensam här bland mina garner. Så jag är jätteglad att ni har kommit hit och tittat in till mig idag. Välkomna tillbaka.